Johan heter jag, Johan Persson. Jobbar på Söderbyhåk Maskin. Söderbyhåk är en maskinimportör i Sverige. Både på lantbrukssidan och entreprenadsidan. Och vi har nu även gått in i precisionsodlingsdelen där vi då representerar Cultivice. Cultivice är ett datorbaserat program i webben som i grova drag är att man laddar upp bilder ifrån drönare för just som sades här innan att hitta ogräs där de finns och då vi kan liksom minimera kemikalieanvändningen. Cultivice kommer från Slovakien och det är där det har sitt huvudkontor. Och det är utbrett i östra delen, det är utbrett i Nordeuropa. De har kunder som använder Cultivice där. De har Irland, Storbritannien, Danmark och nu har vi börjat lansera det i Sverige. Cultivice kan användas i de flesta grödorna på den svenska marknaden. Vi har alla våra spannmålsgrödor. Vi har raps, vi har sockerbetor, vi har majs. Vi har grönsaker som morötter, lök, framförallt de rådsådda grödorna. Det vanligaste är att lantbrukaren själv använder sig av den här drönartekniken och samlar data. Man kan gå ihop några grannar, där finns maskinstationer som använder det. Men där finns ju även extern att man anlitar en firma till det här, men det är inte det vanligaste. Vi använder oss av 2 drönare när vi jobbar med Cultivice. Vi använder oss av DJI Matrice 350 och DJI Mavic 3. Lite beroende på flyghöjd, hur lång tid det tar för att samla data och lite vilket ändamål. När vi pratar biomassa då kan vi köra upp till 1 hektar i minuten på en flyghöjd på 80 till 100-120 meter. När vi pratar herbicider, vi ska hitta ogräs, då är vi nere på 30-40 meter och då är det kanske ett halvt hektar i minuten. Cultivice-logaritmen vi kan se alla ogräsen men vi kan inte artbestämma idag. Vi kan särskilja gräs och örtogräs i radsådda grödor och även i fullbestånd. Men ren artbestämning är vi inte helt framme idag. De 2 metoderna vi använder när vi då pratar Cultivice, det är när det gäller herbicider så är det Green on Brown och Green on Green. Green on Brown är i icke växande gröda, typ Roundup-bekämpning. Och Green on Green är selektivt i växande gröda. Och jag skulle säga att det är egentligen den selektiva som är största användningsområde. När man använder Cultivice i spannmål så kan man när man gör herbicider så är det rätt tidigt på hösten om man nu pratar höstspannmål. Jag skulle säga att höstspannmålen ska vara en decimeter, 15 cm högt om vi ska hitta lite ogräs. Vi kan även hitta ogräs när spannmålen är hög men då har ogräsen gått igenom. Men då kan vi även detektera till exempel tistel i växande höstvete. Cultivice är märkesoberoende. Så att när vi gör styrfiler så passar det i typ alla sprutor på marknaden idag och alla terminaler. Vi kan göra det som shapefil. Vi kan göra det som typiskt till terminaler som finns. John Deere, det finns Topcon, det finns Trimble och de ligger inlagda i programmet. När man har skannat fältet så laddas bilderna upp i Cultivice databas och beroende hur stort fältet är och hur mycket data där är så är det lite grann, jag brukar säga 24 timmar ska man kunna ha en styrfil färdig på. Det kan gå snabbare men ungefär 24 timmar. Den typiska kunden för Cultivice skulle jag vilja säga är egentligen alla. Spannmålsodlare, grönsaksodlare, specialgrödsodlare. Det är både beroende på vilka medel man använder och hur man vill använda programmet. Det är alltid en besparing i detta. Jag skulle säga mellan 20 till 70% besparing av kemikalier beroende på vad man ska göra. Är man intresserad av att testa Cultivice så kontakta gärna oss på Söderbyhåk Maskin i Sverige. Johan Persson heter jag och då kommer vi ut och kör en demo hos er och visar hur fantastiskt detta är och vilka besparingar ni kan göra på er gård.